Hej! Jag heter Love, det är Erik och Peter. Vi har byggt Hittebo. Och jag är från augusti bostadslös och letar efter en lägenhet. Och ni som har gjort det vet att det är lite mäckigt. Antingen kan man ge sig ut på Blocket och kriga. Eller andra liknande annonseringssajter. Men vi bestämde att eftersom att alla andra lägger ut små egna sidor på Facebook eller skriver i sin statusrad att man letar lägenhet, så kan vi strukturera upp det via en tjänst. Så vi byggde Hittebo. Och det gör vi genom att koppla ihop dig, dina vänner och deras vänner. Så att ifall Peter, som jag känner, hans kompis lägger ut en annons, så ser den annonsen. Och det ger en trygghet. Att jag kan se att jag har Peter som gemensam vän. Och den som lägger ut annonsen ser också det. Och vi har fått lite kompisar sen vi la ut sidan. Den är inte helt live än. Den fungerar inte precis som vi har tänkt att den ska göra än. Men det kommer till helgen. Så att ni får gå in och kolla. Tack så mycket.